Nu finns en webbutbildning för små och medelstora teknikföretag där du får lära dig mer om hur ditt företag kan använda energin på ett smartare sätt. Jag tror att man kan energieffektivisera på ganska många ställen på ett teknikföretag. Dels för miljöns skull och sen även för att man kan spara in pengar på det. Att vara aktiv inom energieffektiviseringen, det är ju också att öka attraktionskraften för företaget. Vi vill visa att det här är inte krångligt utan det är någonting som alla företag kan hänga med på. Utbildningen består av en blandning av film, text, övningar och quiz och är helt gratis. Mina barn och mina barnbarn vill ju jag ska få växa upp i samma värld som jag har växt upp. Och om jag då kan bidra med det i mitt arbete så är det någonting som gör att jag kan gå hem rak i ryggen varje dag. Läs mer på Energimyndighetens hemsida.